Tjena. Tja. Det är grymt. Det är bra. Välkommen. Ja, det är bara knyta skridskorna ordentligt. Ja. Det blir nog start och stopp. Andreas, välkommen till Frölunda. Precis kört första passet här med laget. Hur är det att vara här på plats? Nej, men det är jättekul faktiskt att få dra igång och träffa alla grabbar och föreningen och alla runt omkring. Så att det har varit en jättebra start. Du har skrivit på ett kontrakt då som sträcker sig till säsongen 25-26. Varför blev det Frölunda? Först och främst laget. Jag vet att det alltid är uppe i topp och en bra organisation. Bara hört gott om Frölunda och sen en jättehärlig stad också att vara i, även om jag är från Stockholm. Vad förväntar du dig? Vad ser du fram emot här din tid i Frölunda? Men först och främst så bara för att få komma igång med träningen och hänga med grabbarna. Och sen såklart efter jul när vi åker till Schweiz och spelar lite, det ser jag fram emot. Vad kommer du bidra med till laget? Vad är du för typ av spelare? Tvåvägsback, spelar ganska fysiskt och lägger bra första pass och så ska jag försöka vara med och bidra offensivt också. Vilket nummer kommer du spela med här i Frölunda? Nummer 74. Varför det? Det är en liten hyllning till min kära mor där hemma.